inte en käft här, de stackar bet. Åh, shit vad du skrämde mig. Jag bara står. Det är en kille här ute. Kolla, nu ska vi köra sken av rättning. Vi sätter oss på en rad här. Och så måste vi sitta så en minut. Och ingen får titta åt andra hållet. Fan, vilken jävla avrättning. Det här känns ju som utomlands. Utomlands. Jag kommer att... Jag får inte göra någonting. Han vill Fy fan, vad jag är sjuk! Kom igen, guys. Åh, vi har en fet lova. Planta bomben då! Ja, men jag har gjort det! Men Björn, planta bomben! Inte main! Sista var highway, tror jag. Åh! Alla akbar! Helvete, kan jag få en jävla kill? Fan Rasmus, det är... Oj, vilken kill! Ja, jag hoppar fan till kill så här verkar. Krabban, kan vi köra krabban? Ja, krabban, lätt krabban. Ja, då måste vi ha duel berätt. Men kom nu då, krabbor, för fan. Ja, jävlar, vi kör ju. Har inte hela dagen på oss. Nej, jag måste öka lite här, hörde. Ja, men inte så långt till första gisslan. Yes. Ja, det... det är omöjligt att döda någon där uppe, men du fixar det, du. Johan är fan diskad, fan ställde sig. Ja, en till. Ja. Din weird up, alltså. Han måste inte vara så jävla arg. Musmattan räcker inte till.